på nästan Viljans mobil. Tja, jag har inte varit med på en video än, men det är jag som är den här grabbens storebror. Dessvärre. Bland annat så jobbar jag på Peace and Love. Jag sitter i styrelsen och kommer jobba på ett område som heter Action Square. Då passar jag på att fixa biljett till lillebrorsan där och den andra lillebrorsan där. Så de kommer vara mina minions under festivalen. Och så här ser det ut för tillfället. Det är ganska tomt. Hur gör man så att kameran flippar åt andra hållet? Så där har lite restauranger börjat komma upp. Där har vi Bajamajor som ska någonstans. Thaimat! Langos känner vi till. Idag är det onsdag. Festivalen börjar imorgon eftermiddag. Och det är skitmycket grejer som fortfarande måste komma på plats. Jag och Will och Arvid är lite VIP och får se vad som händer innan alla festivalbesökare kommer hit. Det var brorsans intro. Men i alla fall, nu är vi här på Peace and Love. Det är en fett stor festival i Borlänge. Eller den var sjukt stor. När Peace and Love var som störst, det var 50 eller 60 tusen personer. Fuck! När Peace and Love var som störst var det 50 eller 60 tusen festivalbesök, alltså utöver de som fucking bor här. Ja, så tänk precis. En stad på 50 000 pers och antalet invånare fördubblas. Ja. Det var jäkla mycket problem med att liksom fixa boende för alla. Ja, och det precis. Var på den tiden så här Jay-Z, Rihanna, Rise Against och Bob Dylan spelade. Skrillex! Det är fortfarande, alltså de har ju liksom byggt, alltså PSN-arna gick i konkurs och nu har de så här byggt upp festivalen igen. Det är inte som förut, men det är ju på god väg. Det blir ju liksom större och större. I år tror jag är, kommer mellan 10 till 20 000 festivalbesökare, som är jävligt bra. Med tanke på att det här bara är andra året som vi har kört efter konkursen. Yeah. Tredje året efter konkursen. Precis. Fjärde året efter konkursen. Eller ja, okej. Men 2012 var senaste året och nu är det ju såklart 16. Hur många var det förra året? Jag får med att det var typ 15. Jag tror också 15. 15 000. Ja. Men vi hoppas på några fler det här året. Ja. Nu börjar klarna upp och det är så här vädret kommer vara även i festivaldagen, som vi är så jävla tacksamma för. Åh, för att biljettförsäljningen påverkar så sjukt mycket om det är bra väder. Alltså regnar det så går det skit. Okej, nu med festivalen. Jag har ingen aning om vad jag kommer filma. Jag kommer bara så här filma de här dagarna. Det kommer inte vara så mycket spark, tyvärr. Men, det tycker vi om, för vi vill se mer av fucking William. Vi har sett han sparka 1000 gånger. Jag är liksom hans manager i det här och jag har ett öga på sånt där. Jag kan inte ett skit, men jag vill att det ska gå bra. Mitt mål i livet är att den här grabben ska få tjejer. Alltså, wow. Och han levererar så jävla dåligt. Han också. Nej, men som sagt, jag har ingen aning om vad vi kommer filma, men jag hoppas att det blir kul. Vår kusins flickvän Emmy tycker att vi svär för mycket. Speciellt William. Ja, du ser sådana här vulgära svärord. Jag säger bara typ jävlar för att intensifiera det jag menar. Ja, men jag gör det också bara för att så här, få en liksom en mer mening under. Red Bull! Ge dig fingar! Kolla detta, det här är snyggt. Det här gillar vi. Alltså det är sämst, Victor! Nej, jag lär mig lära han alltså för riktigt. Det dansar er grej. Det här är Arvids move. Upp med den, kom igen. Kör den. Åh! Får se det bredvid, William. Nej, du måste vara stelare, William. Huvud, du... Här, ta mobilen så ska jag visa dig. Alltså, det här är så slikt. Bruh. Ni fattar inte. Alltså, på riktigt. Hör du Nyla? Wow. Ska jag gilla till den? Kör. Nej, ingen respons. Fett still. Du är så jävla mörk hela tiden. Jag och William behöver hitta solen för att synas. Folk brukar tro att vi faktiskt är biologiska bröder. Ja. Ibland att jag är hans farsa. Är vi lika? Nu är liksom lite mer formellt klädd. Det är liksom min William-look. Den här kepsen fick jag, snodde jag mer eller mindre från William. Fick jag. Och det är inte min mammas. Är det? Ja, det är inte så mycket matgrejer uppsatta än. Men det kommer vara så här, den här slingan, ni ser här. Kommer att vara helt fullt. Det är såhär packat och typ så här där borta också. Som sagt, idag, nu är klockan 6:10 på kvällen. Det öppnar imorgon klockan 3. Så då kommer det, då är liksom allt uppsatt. Så då, och här kommer han igen, kolla.
meter. Kolla vad stor den är. Det är jävla beast. Och just det, det finns en ramp här. Inte så rolig, det går inte att göra så mycket. Den är ju fett liten också. Så det är synd. Oh my god, den där beasten har hittat sin brorsa. Alltså på riktigt. Nej men, nu kommer vi kommer få gratis mat. Alltså vi är funktionärer. Viktor kan inte cykla. Jag cyklar fett bra när jag var full dock. Jag menar, du cyklar inte bättre nu. Nej, det är bara att jag är jävligt dålig på att cykla. Ja, så han skiljer på allt för att låta bättre. Det här är då en powerbank. Visa dina krafter nu då. Denborg. Jag kan lyfta en cykel för 3 strappsteg. Jävlar vad coolt. Ser någon som sitter där. Fett sött. Victor? Ja. Vill du bara säga hej? Snälla. Gör det. Du spelar lag. Kom här. Gör det för alla som kollar. Hur är du då? Nej men jag är för mig. Vad händer nu? Nu är det sista uppgiften för dagen. Att få upp Polen. Att få upp... man får kalla det vad man vill. Totenpolen, kärlekspolen. Jag gillar kärlekspolen. Det kan vara. Påminner man lite mer om penis. Ja. Så vi ska få upp den i mitten av Action Square. Efter vi har fixat det så får vi dra hem till kusinerna och grilla och käka och chilla. Yes. Sen är det sova ganska tidigt. För imorgon ska vi vara här vid... Nu syns inte. Alltså Victor, vi måste byta färg. Imorgon ska vi vara här vid 8, var det va? Ja, vi ska på plats 8. Yes. Här är powerbanken igen. Och här är liksom så här... Det är elbilen som drivs av den här powerbanken. Ja men precis. Så här har vi en som utnyttjar powerbanken. Eller the power cube enkel. Vad är det taget då? Men det var ett där på baksidan. Här är, nej det är ett bankvall, det ligger pengar här i. Det är alla pengar från betförsäljningen. Precis. Det här med att gräva var lite svårare än vad vi trodde. Så att vi övernattar nog här på gräset tror jag. Ja, precis här blir det. Yes. Det här kommer fan ta ett tag alltså. Just det, jag ska inte svära, jag ska. Jag kommer pipa ut alla svärord. Ja, från och med nu. Vi har med alla svordomar vi har haft hittills. Från och med nu så pipar vi de f***ing svärorden. Precis, så där så kommer ni bara höra pip. Men hallå, det är skitjobbigt om jag måste hålla på och så här gå ner i volym. För då måste jag... Du måste committa till det här, William. Okej, jag lär committa det här. För det enda sättet att lösa det här på är att sluta svära. Ja, sant. Och nu har du incitament att göra det. Oh my god, kolla på de här. Alltså de är så söta, det är helt sjukt. Ja, hej. Oj, jävlar. Det där var fett läskigt. Jag var fett rädd. Det hade något ont i sig där va. Jag trodde de bara var söta. Jag ska... Nej, jag var fett rädd. Okej, det som hände precis var att vi skrämde en sten. Eller det är någonting som är för tung. Och vi ville ju ha en fyrhjuling förut. Så vi frågade. Och nu fick vi fyrhjulingen. Det här är min dag alltså. Ja, så vi är på väg att hämta i fyrhjulingen nu. Och vi ska hämta släp också, förhoppningsvis. Om vi hittar en. Så ska vi åka fyrhjuling och köra den där saken och det blir fett kul. Vi tänkte ju, nej men shit vad kul. Men fan, jag tror att bensin är slut. Vi vet ju inte riktigt hur man kör. Wow, det där var lite för långt nu va? Den är på nu. Park. Vad gjorde du? Varför stängde du av honom för? För att jag fick den kunde koppla. Yay. Kör! Men kör, alltså du är sämst. Hejdå! Hoppa i farten! Så jävla tidigt, Victor. Victor! Stanna! Oh my god, det där var nära. Det var skill. Alltså för riktigt, han har fått så många bisplickar, det är helt sjukt. Alltså den där killen, han står där borta, han är så jävla orolig. Oh jävla! Oh, jävla.
Vad säger du? Glada facet igen då. Akta, akta fötterna nu va. Kolla nu på Arvid vilka jag kommer flyga. Så det här är då den här penisen vi, eller totempollen vi pratade om tidigare. Så nu ska vi bära den här dit bort. Vi får ha lite kurs där borta. Marschen. Victor, oh my god, Victor. Han hade problem att starta den. Även fast det var femte gången så kommer han fortfarande inte ihåg hur han gjorde för att starta den. Bara wow. Jävlar, nu kommer jag. Åh, jävlar. Du hade rätt, man måste skaka lite på den. Nu då. Det var dagens höjdpunkt. Shit, vad kul det var. Ja. Vi måste skaffa en sån här, William. Tjena. Testa en spark. Jag ska skrämma dig. Hej då, Victor. Åh, hjälp mig. Åh, där är han. Safety first.